Hur laddad är du på en skala? Just nu när jag gick ner hit och började blåsa min visselpipa så är det liksom såhär 10. Det är asgött. Det finns inte ens ord. Alltså det är, alltså, ja, det är liksom, det är pirrigt, det är nervöst, det är vemodigt, det är allt. På en och samma gång, ja. Det går inte att beskriva. Det är en blandning av glädje att få spendera den här dagen med så underbara människor. Men samtidigt är det lite sorgligt. Man hoppas ju att man kommer träffa de flesta igen. Men det är inte säkert. Man vet aldrig vad som händer liksom. Man sann och så sätter vi den på huvudet. Vad händer nu då? Vad händer inte nu?